Fig. Whip. Fig. Whip. Ja, hej hej och välkomna till Fig Whip. Hej och välkomna ska det vara till en helt ny match här på våran kanal. Ja. I Blocked In. Det var folk som ville se. Kan inte göra det med bara slime? Och då tänkte jag, med bara slime, det är ju inte så... Det är som glas, som bara fast glas. Ja. Då har vi ingenting att slåss med. Nej. Men vi vill ju ha någonting att slåss med. Ja. Så därför har vi också trä och lite sten. Mm, så handlar det om att hitta varandra såklart. Vad sa du? Trätthål. Jag glömmer hur man bygger en pickaxe. Så det är du är ju mycket... sämst. Nej, inte sämst. Nej, okej, det var kanske till att ta i. Bara dålig. Ja. Sämst, då är man ju verkligen dåligast. Liksom. Vart är du då? Det är du som lever längre. Jag vill veta var du är. Så jag kan komma och äta upp ditt järninnehåll. Alltså, det är inte så att du får järn på. Rådigt. Nu kan inte jag göra stone armor, men det får duga. Det är okej. Okay. Det är ingen som kan det fika. Jag kör bara för att se cool ut. Nej. Jo, nu jädrar kör du. Vad är du där? Jag vet inte du. Nej, vet jag faktiskt inte. Hopp! Nu jädra whippet! Sluta nu. Ska bara enchanta allt. Det ska du, ja. Jag hör... Jasså, grattis. Tack. Frågan är ju då, vart är du? Vart är whippet? Vart är whippet? Där är du! Där är det. Sluta nu. Du sluta nu. Bror, sluta. Sluta. Broder Jakob. De skulle ha lagt in så här så att det finns även bricks och bricks med silverfisk i. Det hade blivit en utmaning. Vad heter det? Jag är hemma hos dig. Vad är det, Vipit? Jag hör dig. Jag hör dig. Du är här någonstans. Det är såklart jag är, att jag är någonstans. Men frågan är, var? Skrämmer dig med ljud. Figgis, var är... Hör figgen, Vip. Spännande! Jag hörde figurökelsebarn. Ja, jag hörde ju trattskaftigt. Vem vet vart du är? Hej, hej! Trätthål. Snikar du liksom? Hur fan träffar du där? Jag sniker! Oj, vad har du dubbel? Har du dubbel? Dubbelmössa! Ah! Jag tappade två hjärtan! Hej då. Nej! Så missade jag slaget! Du kan ju inte ha haft mycket kvar. Jag hade så mycket kvar, va? Det hade du inte alls. Hade jag visst det? Nej. Jo, det hade jag visst det! Ja, nu vill jag ha revansch. Fast med annat! Ja, Nu kör vi full spruta här. Allt jävla möjligt här. Utom emeralder kanske. Emeralder är useless. Dirt behöver vi inte. Vi behöver bröd. Vi behöver såna. Såna behöver vi inte. Inte såna heller. Men såna vill vi ha. Uh-huh. Löv, ja det vill vi ha. You gotta love it. Diamanter, redstone. Den kan jag skita i. Nej. Men du vill skita i emeralder men inte redstone?
Ja, jag skiter i det sådana. Ja. Du ska vara på det sättet. Det där blir mysigt. Blir det här mysigt? Ja. Är det en mysfaktor deluxe här? Så jag ser på gravel också. Det är jobbigt. Hopp. Ja, så kör. Go, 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 go. Start the game. Ska vara röd. Start the game. Har du tagit... Rykta! Så tar vi en liten paus i så här genereras in. Ola, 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 stå still nu ett bit innan jag blir tokig på det. Ja, då är jag tillbaka. Vadå? Ja, då. Ja. Jag fick något skit rätt i huvudet. Ja, det fick jag också kan jag säga. Jag fick ett städ. Nej, jag fick gravel. Ja, jag fick ett städ in the headsor. Kom igen. Lite städ. Det vidriga att jag hör dig så sjukt jävla nära mig och jag har inget trä någonstans. Oj då, det är lite jobbigt för dig. Har du trä? Nej, absolut inte. Det skulle väl sluta aldrig. Nu, du bara lever för mig. Haha. Man måste ju ha två stycken träd för att komma igång. Ja. Det är ju det du som är får väl gräva bra. Med händerna. Lille Whippet. Sluta vara kränkt. Liten Whippet. Är så kränkt. Ja, det är han. Hur gör vi det här nu då? Oklart. Sist gång så vann ju jag då. Jag är ju lite bättre än det. Ja, jo, men det är ju lite flyt också från ditt håll. Flyt? Ja, du hörde vad jag sa. Flytningar. Ska du se. Vart jag är någonstans. Vad gör jag med mitt liv? Det vet inte du. Oklart. Det vet inte du. Oh. Gör du en YOLO här? Nej, jag gör ingen YOLO. Vi tar det lugnt strategiskt. Bra där. Mm-hmm. Jag vill också ta det lugnt och strategiskt. Fan, vet du vad? Nej. Det är inte quicksmelting på. Fan, vet du vad? Uh-huh. Det har du rätt i och vi har inga ugnar. Ditt arselpratt. Men det finns sten, ja. Och det finns kol som tur är. Ja. Men då kan man inte förstöra de här va? Kol. Jag tänkte säga, då kan man göra diamond armor, men det kan du inte heller. Nej, det handlar ju om att hitta... Figgen kommer inte hit för fan. Här tänkte jag vara strategisk och tänkte att här får jag en bra start. För det fick du inte då? Nej, det fick inte jag faktiskt. Det var du som inte stängde på. Det var ju du som pillade mest. Nej. Jo. Vi pillade lagom mycket båda två. Herregud, hur ska det tar ju ett år att hitta så många kol. Ja, men då hade vi inga. Fingen kan du ju fan, jag kom inte hitåt då. Varför inte då? Oj. Varför inte då? Därför att här har jag ju tagit alla stenar. Jaha, men jag vill ha mer sten. Ja, du hör inte vad jag säger. Får ju lapis. Grattis. Men du har alltså inte av en enchanting table, så det spelar ingen roll. Ja. Jo. Trätthål. Jäklar. Och jag som tyckte jag var trattig när jag bara tog glas. Ja. Här finns det massa block men inget att göra med dem. Ja, men lite så är det faktiskt. Jag vet inte vad du försöker med nu, Tigge, men... Jag letar efter dig. But why? Jag vill döda dig. Ja, men nej. Svaret på din fråga blir... Sluta. Vadå sluta? Här håller man på att försöka spela seriöst. Vad händer då? A wild figgen appeared. Nej, det stämmer. Försöker du blocka din väg nu? Jag försöker ju sluta gå härifrån, äckeltratt. Jag ser ju att du är här någonstans. Bang! Bang. Ja, det hörde vi alltså. Baj!
Det gillar jag. Ja, det är lite spännande. Vi försöker lyssna. Men jag har gått hem. Så fan att du har. Jo. Nu kommer jag ta dig. Kom inte ta mig. Jag ska komma och ta dig långt härifrån. Jag ska ta dig långt härifrån. Lilla slask. Kom inte hit, du luktar skit. Och gammal dynamit. Lilla hår. Ja. Så jävla omoget av dig. Ja. Hej hej. Hej. Nej, kom inte hit. Varför inte då? Du har ingen vapen. Vad tur du har! Är det där för jävla fig? Nej! Fegtaktik! Nej! Du kan inte gå all in på mig när jag håller på att stå och samla till ett järnsvärd, fattar du väl? Kan du få ett järnsvärd? Ja, men det är klart man kan! Hur då? Ja, mamma smälter ju manuellt, ditt jävla tratt! Vadå manuellt? Gör en ugn, stoppa in ja, kol. Ja, det tänkte in inte jag på. Åh, min idiot. Ja, det kan man nog säga högt och länge. Ja, det tänkte inte jag alls på. Nej. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om detta? Usch, fan vad klumpigt av mig. Det är vinst. Ja, fan, ja, men det var jag som var helt tratt i hela huvudet där alltså. Ja, det var det faktiskt. Ja. Ja, det är okej. Ja, nu på skärmen så finns det ett litet klipp om ni vill fortsätta titta. Och om ni vill hålla er uppdaterade vad vi gör så tryck gärna på prenumerera. Det finns även en liten ikon som ni kan trycka på där. Den lilla ikonen där, fingerkuppikonen. Ja. Och så ger ni oss 50 miljarder tummar upp så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej hej! Hej då!